Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion. Vad är det för information du har fått till handa? Alltså jag har fått, jag vet exakt vart Isa är född, vilken tid och dag, månad, år. Just det. Just That's it. Och Isabella, du var ju född i? Jag är född i juni, ja, så i tvilling. Okej, och vad har du kommit fram till? Tell us. Alltså som tvilling så är man ju väldigt, alltså man har ett inre behov av att vara väldigt social, väldigt kommunikativ, man är väldigt rastlös. Man är zodiakens ungdom. Alltså tonåringen i zodiaken. Sjukt rastlöst. Hon fick panik när hon skulle ha semester. Hon visste inte vad hon skulle göra. Det är sjukt. Jo, det är sant. Jag tycker inte om semester. Nej. Men när man möter Isa så är hon har ascendenten i jungfrun. Ascendenten är det tecken som var liksom på väg upp när man föddes. Och det är så man är liksom, när man möter folk för första gången och hur andra uppfattar en. Och ascendenten i jungfrun, då är man väldigt allvarlig, väldigt så här, framstår som väldigt noggrann och så här strukturerad och duktig. Sjukt noggrann är hon. och det är så man också löser konflikter. Alltså i konflikter så har man väldigt så här, noggrannhetsfokus, liksom, vad var det som hände? Så. Men sen har Isabella månen i väduren. Och månen står för känslomässiga behov och lite undermedvetna grejer. Och väduren är ett väldigt rastlöst, jag ska inte säga egoistiskt, men lite så egocentriskt tecken som är lite så här, men jag måste få ha det här nu, så att, och så hela tiden nya saker. Så det är inget ältande tecken, alltså det är inget ältande position för månen, utan det är väldigt så här, vidare, mer, nu. In med det nya, ut med det gamla, lite så eller? Ja, men verkligen, verkligen. Det vet inte om det stämmer, för så pass bra känner jag det inte. Jo, det stämmer ganska bra. Och sen Merkurius har du också. Merkurius står för kommunikation, hur man kommunicerar. Och där är du också tvilling. Så du är verkligen supertvilling. Jag fattar verkligen att du har det här jobbet. För att det är så här, prata, hända saker hela tiden. Och du, även din midheaven står i tvillingen. Det var det tecknet som stod alltså mitt på himlen när man föddes. Och det är det som går som ett tema i ens liv. Någonting som man liksom hela tiden strävar efter. Och där har du också tvillingarna. Och det är verkligen, ja, men du kommer alltid vara väldigt ung i din personlighet. Det kommer alltid vara så här, tonåringen även som äldre. Omogen. Står det någonting om urspårade after works? För det är också genomgående. Och skälla på folk på tunnelbanan med ryggsäck. Ja, men det står ju i hela tvillingen är en urspårad after work. Det är en enda lång urspårad after work. Såg du någon kärlek annalkandes? Alltså jag har ju inte gjort något så horoskop så. Slash ligg. Slash anything. Nej, men jag kan säga så här. Jag är också tvilling. Och tvillingarna har haft Saturnus i vårt så här, kärlekshus. Så här, House of True Love. Sen oktober 2009. Och Saturnus är skitjobbig. Och vill bara så här, lära en jobbiga läxor. Men det som är fantastiskt är att den 4 oktober lämnar Saturnus den här positionen och vi är fria igen. Jag ser väldigt mycket fram emot det. Jag vill bara säga att jag har varit singel i exakt 3 år. Sen 2009. Ja. Helt galet. Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion.